alla förbättringar av spelet så börjar det bli ganska läckert. Faktum är att det är så snyggt att jag vill låta alla jag känner spela det här spelet. Jag tycker det har blivit dags för att se hur vi kan bygga ut spelet och göra det till ett körbart paket som faktiskt vi kan skicka runt och låta någon annan bara spela utan att för den saken skulle sitta i Unity och spela. Så, hur gör vi då för att spela? Ja, en sak som jag vet är att när man spelar ett spel så vill man kunna avsluta det. Jag vet, det är hårt att höra, men det är faktiskt sant. För att avsluta spelet så behöver vi kunna snappa upp att någon har tryckt på sluta spela knappen. Jag brukar göra som så att jag tar mig till mitt skript. Var har vi mitt skript? Det brukar bli så mycket grejer i min Player controller Jag vill bygga ut skriptet lite grann. Vi har ju en update-funktion som märker om vi trycker på piltangenterna. Jag vill ha en ny funktion som, som, eller rättare sagt, jag vill ha i den här att vi även ska kunna snappa upp om man har tryckt på, på Q. Q tycker jag är en bra knapp för att avsluta, Quit liksom. Så jag vill snappa upp det där. Och i vanlig ordning så är det input jag använder mig av. Input och tidigare så har vi ju använt till exempel Get Axis för det där men i det här fallet så är det en knappnedtryckning som jag vill leta efter. Så om key down. Det blir bra. Input.getkeydown. Om man trycker på en knapp och vilken knapp då? Keycode.q. Jajamensan if input.getkeydown och inputen som jag letar efter är keykoden Q. Om man trycker på Q-knappen då vill jag avsluta. Hur avslutar man då? Hur ska man quitta? Vi skriver ordet quit. Hittar i manualen att det finns någonting som heter application.quit. Hur använder man det då? Ja, man säger helt enkelt application.quit. Fair enough. Så om vi trycker på Q så säger vi application.quit. Skriver ingenting. har jag glömde den. Den kan vara bra att ha. Application.quit. Den är det jag är ute efter. Så. Om vi trycker på knappen Q då ska spelet avsluta helt enkelt så. Det får bli utbyggnaden för att få det här spelet. För spelet går ju upp i fullskärm normalt sett när vi spelar det så för att komma ur det här full... Hade det varit ett vanligt spel, så hade man, eller var det en Windows-applikation eller Mac-applikation så hade vi kunnat trycka på den här röda krysset. Liksom. Men det kan vi inte göra när vi har ett spel i fullskärm, så då får vi fixa det själva. Så om man trycker på knappen Q, då ska vi avsluta spelet. Det får bli det. Men nu ska vi köra ut spelet. Nu vill jag ha en körbar version av spelet. Jag hoppar till Unity. Väl i Unity så trycker vi på File, Build Settings. Här frågar den först och främst vilka scener är det som jag vill ha med i min bild? Ja, jag har ju bara en scen som heter Rollerball, så jag säger Add Open Scenes. Jag trycker på den knappen och då är det den scenen som åker med. Jag sitter på en Windows 64 bitars maskin så jag väljer det där. Men det finns en del roligare saker som vi kan sätta under Player Settings, som personifierar lite grann det här som vi har skapat. Så jag trycker på Player Settings. Okej, okay, Company Name. Vem har gjort det här spelet? Uh, Suvgames Games AB har gjort det. SubGames <laughs> so, AB. Vad ska spelet heta? Uh, roll... roll a ball till exempel får det heta. Versionen är 1.0. Jag kan välja en ikon som jag vill ha här. Det låter trevligt. Jag trycker på en ikonfil som jag laddar ner ihop med mina övriga assets. Sådär. Jag kan då välja en del andra saker. Uh, Bland annat så tänkte jag visa er det här med other settings. Under other settings så finns det en del saker som man skulle kanske vilja ändra på men inte få lov att ändra på. Som vi ser så finns det massvis med olika saker vi kan ändra för den här. Det finns en sektion som heter Splash image. Här har vi då en skillnad mellan gratisversionen och provversionen av Unity. I gratisversionen, som är den som jag använder och du använder också, så kan jag inte avmarkera det här med Splash Green. Jag kan inte avmarkera det här med Logo heller. Det måste helt enkelt stå en splash screen med Unity i när jag använder den här fria versionen av Unity, eller gratisversionen i alla fall. Sådär, jag är nöjd med mina inställningar. Så nu trycker jag på bildknappen och ser om vi kan göra ett körbart spel av det. Jag går upp en nivå så att jag inte befinner mig i mappen där spelet är. Och kan väl skapa en ny mapp där vi lägger spelet roll, vad ska det heta? roll uh, a får mappen heta. Observera att jag är alltså inte i mappen där jag har mina projektfiler. Jag har en annan mapp som ligger utanför. Och i den här tomma mappen, där vill jag lägga min körbara spelfil. Så jag trycker på bildknappen och uh, lutar mig tillbaka tills den bygger spelet. Det går rätt så fort. Och redan där är spelet faktiskt färdigbyggt. Och så här blev resultatet. Vi kan ta och stänga ner Unity och all dokumentation. Och det här är det som blev när vi körde spelet. så Rull A Ball, det vart lite Swedish English eh, håller jag med om. Men eh, där har vi i alla fall på skrivbordet i mitt fall eh, under den här nya mappen Roll a Ball fått eh, ikonfilen som jag skapade. Och eh, vi har här ett eh, körbart spel så höja volymen lite grann och eh, köra igång det där tror jag på. Det här är splash screenen. Och bakgrundsmusiken tuffar på. Allting ser bra ut, ljudeffekten funkar. När jag rullar över spelet så säger det blip. Och när vi har plockat upp allihopa, eller alla med en felräkning. Där! Du tog alla på 22 sekunder. Nu säger jag att vi räknat till 10 om jag inte minns helt fel. Och uppenbarligen så hade vi 11 pickups. Lite felräkning där. Så, du tog alla på 22 sekunder tog det för mig att köra det där. Och vi ser också att tidsräknaren försvann. Nu ska vi se om vi kan avsluta det här spelet så jag trycker på knappen Q. Där, jajamensan. Funkade strålande. Så nu kan vi avsluta spelet genom att trycka på Q-knappen också. Så nu skulle jag säga att spelet är färdigt. Nu kan vi Ge det här spelet till folk vi tycker om, eller eventuellt till folk vi inte tycker om, beroende på hur nöjda vi är med resultatet. Nu har gjort ett jättebra spel i alla fall. Ha det gått på er. Hej!